and summer dog in May, and my dog när vi lyckan fann. Min melodi blev en kärlekssymfoni. Johan kommer att gå upp i limningen. Har du sett vilken tjusig kar? Den tar jag själv. Nej, jag såg den först. Ja, jag ska ta och skicka hem honom så fort han blir ledig. Din slarver! Du glömde stroppen. Klart, nu kan vi köra färror. Det är för sent. Johan, jag har en idé. Har du det? Jag rider loppet. Vad är det här? Det kommer en åkarkamp mitt på banan. Fram! Hoppas jag får att du spelar en bit för oss, va? Ja, välja spelet, det är mitt liv!